Tjänar 70% av B. Vi tjänar, vi sätter in den igen. A tjänar 0,7 av B. B tjänar 1,3 av C. Alltså vi dividerar allihopa med 100. C tjänar 0,95 av D. Vad tjänar D om A tjänar 30 000 kronor i månaden? Okay. Vi ska titta först. Så har vi, om vi säger att A är lika med 0,7 multiplicerat med B, så har vi också B är samma sak som 0, inte 0, 1,3 C. Okej. Men C är ju samma sak som 0,95D. Så har vi A är lika med 0,7 multiplicerat med 1,3 multiplicerat med C är ju 0,95D. Och det skulle lika med 30 000. Så har vi 0,7 multiplicerat med 1,3 multiplicerat med 0,95. D är lika med A, som är A tjänar 30 000 i månaden. Så om vi dividerar alla dessa med 0,7 multiplicerat med 1,3 multiplicerat med 0,95. Jag vill inte räkna nu. Vi räknar det sen på en gång. 0,7 multiplicerat med 1,3 multiplicerat med 0,95. Så att den här blir 1, då har vi bara D. Det vet vi redan. Hur ska vi räkna? Okej. Så, vi skulle ta vetenskapligt så att vi får använda vad heter den? Parentesen. Så 30 000 dividera med parentes 1. Så har vi 0,7 multiplicerar med 1,3 multiplicerar med 0,95 är lika med. Så ser vi att han tjänar 34 702 kronor i månaden.